till kanalen. Där kommer en måndagskrönika. Men innan vi hoppar in i den så vill jag bara säga att klicka på prenumerera-knappen om du inte redan har gjort det. Tryck på den lilla ringklockan så att du får notiser när jag släpper nytt. Och är det så att du vill stötta kanalen när vi ska köpa in mic och webbkamera så att vi kan börja sända live, så finns Swish och PayPal under videon. Och följ mig även på övriga sociala medier. Jag finns på Snapchat, Twitter, Instagram, Facebook och en WordPress-blogg. Thomas Tankar heter jag. Innan du följ mig där så hoppar vi rätt in i krönikan. Börjar med lite Brexit. Theresa May kommer ut och säger att det finns ännu inte tillräckligt med stöd för att rösta om hennes avtal en tredje gång. Jeremy Corbyn, som är ledare för oppositionspartiet Labour, kallar Brexit en nationell förlägenhet. Så som det ser ut just nu så blir det en hård Brexit 12 april om man ska gå på de nya deadlinesen. EU har därför färdigställt beredskapen för en hård Brexit. Och det är väl lite grann dit att det pekar just nu. Men som sagt var, sista ordet är inte sagt, så vi får se vad som händer. Och i USA är Mueller-utredningen klar, och som väntat attackerar Trumps folk den från alla håll. Men Mueller-utredningen visar inget som vi inte redan visste. Vissa konservativa kallar hela Mueller-utredningen en skam för landet som de var tvungna att gå igenom. Och nu ikväll har Trump kommit ut och erkänt Israels suveränitet över Golanhöjderna. Och det har varit väldigt stora schismer sedan de tog det landområdet 1967. Och den handlingen skakade runt arabvärlden. Nu är USA igen den arabiska världens största fiende enligt Syrien i ett officiellt uttalande. Och jag försökte hitta lite större politiska nyheter, men lite käbbel och Marlanda är allt jag har. För här i Sverige präglas nyheterna av en tragisk olycka i militärövningen Northern Wind. En 40-årig kvinna dog när deras tält vart påbackat av en pansarvagn. Och tydligen ska tältet ha varit väl dolt. Och nästa grej som debatten präglas av är en mig ännu osedda dokumentär om Einbusk Singers sångerskan Josefin Nilsson och hennes liv. Det präglar tydligen väldigt mycket, och tydligen så har den här debatten fått en pjäs inställd på Dramaten. Så det är lite grann vad som präglar debatten i Sverige just nu. Och en gigantisk svensk damhandboll har nu kastat sin sista boll då Johanna Alm lägger av. Alm har dragits med små skador hela säsongen och nu säger att hon är trött på att ha ont och lägger av. Tack för allt, Johanna Alm. Och jag tackar speciellt för allt som det glatt oss med i landslaget och även på klubbsidan. Ja, tack så mycket. Och lycka till med framtiden. Popikonen Scott Walker har avlidit 76 år gammal. Hans karriär började i bandet The Walker Brothers i början av 60-talet. Hans senare soloskivor hyllades av både Bowie och Leonard Cohen. Så vi säger tack för din fina karriär, Scott Walker, och tack för din musik som för alltid kommer leva kvar. Och avsluta med en nyhet om att imorgon är det ödesdagen för upphovsrättslagen på nätet. I centrum står artikel 11, länkskatt, och artikel 13, internetfilter. Så ta er en chans, leta upp någon EU-parlamentariker, skicka er post, försök att påverka dem. Ja. Och sen imorgon så kommer jag släppa lite mer kommentarer över kvällens Apple-event och se vilka nyheter som dök upp där, och får vi se om det hänt någonting annat med. Men
Det var allt för mig i denna video, så kom ihåg, smasha sönder like-knappen, tryck på prenumerera om du inte gjort det, tryck på ringklockan, och vill ni hjälpa mig att kunna börja sälja sända live, så behöver jag stöd till en webbkamera och en mic och ett mixerbord. Det var allt för mig denna måndagkväll, så vi säger så. Hej!